trash. Kan inte ligga där? Nej. Once more. Let the patrol begin. And let's hound some red and scum. And we are going to find them eventually, sometime in the near future, in the galaxy far. Far, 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 far. Very, very, very far. Very far. Check out from the hotel. Hey. Hey. Okay. We are going to have a meeting now about 9 o'clock, and then we need to suit up and go on patrol. We are looking for rebel spy. Yeah. For Lord Vader. Are you with me? Are you with me, James? Are you with me, James? Are you with me, James? For England, James. And I will be at the photo booth 12 o'clock today. And you, Jonas? You will be in the photo booth all day? Not all day. Yeah. To open with the heavy blaster. Yeah. And it smells like shit here. I'm looking into it to the last degree now, and I can't get over there. Can you hear something? These aren't the droids we're looking for. Drop your weapon!
Thank you.
inte att skämmas över det. Move along. Yeah. Move along. How's your day going? Good. And yours? Hi, yeah. I'm a bit tired, but it's fun. It's very fun. It's fun. It's been almost 2 years since we've been here last time. The back hurts. And the feet hurts. Everything hurts, but it's fun. Här bakom mig och här jämte mig. Det är bäst att du sköter mig nu, ja. Här jämte mig och bakom mig så har vi ju ett jättestort härligt Star Wars-gäng. Jag tycker vi börjar med att vi ger dem en stor applåd för deras härliga kreationer. Vi har då även lite från Real Icons som inte är Star Wars, men de är lika mycket medlemmar i den här föreningen, så vi ger även dem en applåd. Och den största applåden ger vi till alla de som inte är i några dräkter utan som är supporter. Alla de här människorna är här för att vi älskar Star Wars och vi älskar välgörenhet. Vi tar aldrig betalt för att komma hit, utan vi kommer hit för att sprida Star Wars-glädje och samla in pengar till välgörenhet. Den här helgen så har vi valt Barncancerfonden. Vi anser att barncancer inte är bra. Barncancerfonden drivs ideellt, det är där för största delen av forskningen görs. Vi vill se till att de får ordentligt med bidrag. Så att därför samlar vi in pengarna den här helgen till Barncancerfonden.
Nu vet jag vad alla barnen väntar på. De väntar på att springa fram för att ta bilder med de här. Roboten, var snäll mot honom. Undvik att röra honom. Han blir lite orolig där ibland alla. Men varsågod, alla korta barn spring fram. Ska de längre barnen ta bilder. Kom.